Hej mina kära vänner. Idag tänkte jag visa hur man gör en tulpanställning. Det är rätt så lätt. Man behöver bara lite ståltråd, en avbitartång, en burk att linda runt och någon blompinne som man kan linda runt. Det är rätt så fin effekt att man kan ställa tulpanen upp en och en så här bara. Så häng med nu så ska jag visa hur man gör.